ska läsa in tal. På ett krångligare sätt med skamma. Och hur ska du tänka när man gör det här? Ja, vi ska använda oss av hur vanliga tal fungerar. För att tanken med våra vanliga sätt, vårt vanliga sätt att skriva tal, det är ju att den här positionen, ja, den är värd 1. Så står det 5 där, ja, då är det 5. Mm. Den här positionen, den är värd 10. Så när det står 2 där, då betyder det inte 2, utan det betyder 20. Och ju längre åt vänster man går, desto mer värt blir det. Här blir det 10 gånger 10, alltså 100. Så att när det står 7 där så är det värt 700. Och alltså totalt blir det 700 plus 20 plus 5, det vill säga 725. Och om vi då läser in en siffra i taget, vilket vi kommer att behöva göra, antingen om man matar in så där, eller att vi skippar en massa andra och bara bryr oss om 7, 2, 5 i det här andra exemplet. Så om vi börjar med att läsa in 7, och så lagrar en 7a i en variabel. Ja, då har vi kommit en liten bit där. Sen, när det kommer att ta en siffra till, en 2, då tänker vi oss att ja, eftersom det kommer en siffra till, då är den där värd 10 gånger mer än den siffran. Så vi säger att 7 gånger 10 plus 2. Ja, då blir det ju 72, vilket är helt okej om det bara är de här två vi ska läsa. Men sen kommer en siffra till, en 5a. Ja, då vet vi att de där är värda 10 gånger mer. Så att då tar vi det gamla resultatet som vi vet är 72 nu. Ta gånger 10 och sen plussa på 5. Och det här blir ju då 725 om man räknar ut det. Det vill säga, för varje ny siffra jag hittar i inmatningen, så tar jag mitt gamla resultat gånger 10 och sen lägger jag till den värdet på den nya siffran som jag har fått. Så enkelt kan man då översätta från tecken till ett riktigt tal. Okej, är du med på det? Kanske. Om det kommer en siffra till här, 3, vad gör man då? Allt det här som ligger i en variabel då, tar vi gånger 10 och sen lägger vi till 3. Okej? Då gör vi ett program som gör det här. S9.h, för jag ska ju läsa saker och jag ska skriva ut saker. Och sen har jag int main void. Jag behöver 2 stycken variabler. En för det här talet jag håller på att bygga upp. Och sen en för den här siffran som jag precis har läst in. Så låt mig här i början nu skapa 2 variabler. Vi har variabeln talet och vi har char-variabeln som vi kan kalla tecknet. Och så gör jag printf. Och sen är det bara att sätta igång och läsa här. Och hur ska jag bära mig åt för att läsa tecken tills det kommer ett avslut? För att det är ju det jag behöver göra. I bägge fallen här så tar det slut när radslutet kommer. Där eller där. På något vis måste ju programmet veta när ska jag sluta läsa, när ska jag sluta vänta på inmatningen. Och då kan vi egentligen göra den där loopen på 2 sätt.
Om jag vill skriva så här. Om så länge som tecknet är skilt från radslut. Om jag gör så där. Och så kan jag ha en slut på det. Ja, då behöver jag ju börja med att läsa in någonting från början. Tecknet är lika med get char. Och sen behöver jag göra samma sak på slutet, stämmer inte det? För att få ett nytt tecken inför nästa varv i ruten. Så man har först kollat om det är avslut och om det inte var det så körs det. Och sen här då så kommer själva jobbet som vi skriver. Det där är ett sätt. Men sen finns det ett annat sätt också. Det har vi väl sett någon gång. Att som alternativ så kan man stoppa in alltihopa i själva villkoret. Man skriver så här, while, och sen gör jag inläsningen, tecknet är lika med get char. Sådär. Och så länge som det här inlästa tecknet nu är skilt från ramslut så ska jag göra det. Och då var det en grej man behövde göra till där för att det skulle funka. Man behövde sätta parenteser runt den här biten. För att först ska vi läsa in, lägga i tecknet och sen ska vi göra jämförelsen. Eller är det mer brådslut? Och gör man på det här viset så... Så. Nej, jag var inte heller snyggt. Ah, ni vet att det är en slutfisk i mosen. Då behöver vi bara göra inläsningen en gång, vilket är bra för att ska man till exempel ändra någonting så... Det är ingen risk att man glömmer att ändra på ett ställe. Å andra sidan är det lite krångligare koden. Men, å andra sidan igen, så det här är ett skrivsätt som C-programmerare, som är vana C-programmerare, är vana vid och ganska fort ser vad det betyder. Så att det kan vara helt okej att göra så här, tycker jag. Men det är inte så att vi måste göra så. Men nu i det här exemplet så väljer jag att göra på det viset. Så att, så är det så. Jag tror jag suddar ut och skriver det här uppe så att allt är på plats. Och sen innan vi skriver innehållet i loopen så kan vi göra den lätta biten att skriva ut talet. Det kan vi göra på slutet. För i variabeln talet ligger ju det här talet. Så då kan vi använda vanliga printf med vanliga procentdel för att skriva ut det. Och sen får vi inte glömma return 0 och att ha den här avslutande fiskmuskeln. Men den spännande biten det är ju innehållet i loopen där vi bygger upp talet. Och vad är det första vi behöver göra? Jo, det är vi behöver komma ihåg att det som ligger i en char-variabel, i den här lilla lådan som heter tecknet. Ja, vi har ju sagt att det är ingen bokstav som liksom är inne i listan med ett streck så, ett streck så, ett streck så. Utan det är ju teckenkod. Om det till exempel är bokstaven A, då är det inget riktigt A som ligger där, utan det är teckenkoden för A. 48 eller vad det nu är som är teckenkoden. Och samma gäller de här siffertecknen. För att jag har matat in här tecknet X, teckenkod 120 kanske, tecknet X, ja, fortfarande teckenkod 120, tecknet 7, vad har det för teckenkod? Ja, det är inte 7 som är teckenkoden för 7, utan teckenkoden för 7 är
kommer jag inte ihåg. Men låt oss säga att den är 43. Så att eftersom vi ska jobba med det vi ska lägga i den här variabeln, talet där, till att börja med, det är ju talet 7. Inte 43 eller något sånt. Så hur ska vi göra om 43, eller vad du tänker koden är, till 7? Finns det något enkelt och smart sätt att göra det? Om vi antar att teckenkoden för alla siffrorna ligger efter varandra. Så om 7 är 43 så är 0 36, 1 är 37 och så vidare. Jo, man kan göra det så här. Om jag tar teckenkoden för 7, som man kan skriva så här, och låt oss säga att den är 43, minus teckenkoden för 0. Som jag sa var 36. Vad blir det för något? Det blir 7. Så att så här kan man göra för att göra om tecknet 7 med sin teckenkod, vad det nu är för någonting, till talet 7. Okej? Och för att göra det smidigt här så kan jag ju ha en liten extra variabel. Det vill säga jag skriver inte siffervärde är lika med tecknet minus teckenkoden för 0. För att när man skriver ett enskilt tecken här så är det egentligen teckenkod. Så att när vi skrev ut en stjärna med portkör, ja, då är det egentligen teckenkoden vi jobbar med hela tiden. Och här tar jag alltså den, det tecken jag läste in, minus 0. Så kan vi. Men egentligen innan vi kommer så långt som att vi gör det så bör vi kolla att det faktiskt verkligen är en siffra. Eller för att om det inte är en siffra, om det är lilla x eller stora h eller utropstecken, vad ska vi göra då? Ja, då ska vi egentligen inte göra någonting. Då ska vi bara slänga det tecknet och läsa vidare. Så egentligen innan vi gjorde det där så borde jag faktiskt ha gjort en if. Vi får flytta in här. If. Ja, hur ser man att det är en siffra? Jag har ju läst in den till variabeln tecknet. Så i variabeln tecknet så lägger du en teckenkod. Frågan väl om ja, det funkar inte riktigt att kolla om det är en int. För att det är ju egentligen ett tal. Det är ju ett litet heltal. Alla tecken är teckenkoder. Det jag kan göra det är att utnyttja det här att de ligger i för. Så att om teckenkoden är större än eller lika med teckenkoden för 0 och samtidigt är mindre än eller lika med teckenkoden för 9, då ligger ju den här teckenkoden i intervallet som betyder siffror. Så att jag kan skriva på det här viset. If tecknet är större än eller lika med, och då får jag inte skriva 0 på det här viset, för att det här betyder ju talet, utan jag måste ha tecknet, teckenkoden för. Och dessutom så måste det vara mindre än eller lika med teckenkoden för 9 på det här viset. Behöver jag ha en else-gren? If, det här kommer vi att göra nu om det var en siffra jag hade hittat. Men behöver jag ha en else-gren? Nej, det behöver jag inte ha. Man kan ju om man vill vara tydlig skriva någonting i stil med else, gör ingenting. Men det är ju bara för att förtydliga så. Så. Och
Det är inget fel att räkna ut siffervärdet där uppe, men det är onödigt. Så låt oss flytta in den beräkningen till här. Bara för att dra en tid, det blir inte sudda. Och vad det där visar är en sak till, att man kan även i lite äldre C-dialekter som i Visual Studio, så kan man skapa nya variabler, alltså definiera variabler, inte egentligen bara i början av en funktion, utan i början av alla sådana här fiskmålsblock. Antingen att det är början på funktionen, eller början på den här while-loopens kropp, eller början på if-satsens samtgren. Så där kan du skapa nya variabler. Man kan till och med ha ett sånt här block var som helst i sitt program om jag vill ha lite nya variabler på det här viset. Men jag surrar ut dem lite, för jag har ju till något exempel. Sådär. Ja, nu har vi kommit så långt att vi vet att det här tecknet som vi nu har läst in, det är tecknet för en siffra. Vi har räknat ut siffervärdet 0 till 9 och då ska vi bara göra det här samma sak som vi hade när vi visade på tavlan då, det här med gånger 10 hela tiden. För att när jag hittat en ny siffra, ja, det gamla halvfärdiga talet, vi multiplicerar det med 10 för att visa att nu har vi en ny position som är ett steg åt höger och sen lägga till den nya. Och hur skriver vi det då? Jo, det nya talet, det nya mellanresultatet är lika med, ja, vadå för något? Och vi gör likadant som vi gjorde förut när jag visade steg för steg exemplet. Vad ska det nya talet bli? Talet gånger 10 plus siffervärdet av den här nya siffrorna. Så. Några kommentarer på det där. Vad är det som är fel? Just det. Kom ihåg det där. Från början, vanliga lokala variabler i en funktion, eller för den delen i ett sånt här block, innehåller skräp från början. Det vill säga, de bitar som råkade ligga på den platsen i minnet tolkas som ett heltal. Och så blir det fel alltihopa. Så att, vad ska vi göra för någonting? Vad ska vi sätta det till från början? No. Precis. Så antingen kan vi göra en tilldelning specifikt, eller så ger vi den ett startvärde så här. Annars blir det fel. Något annat? En sak som vi skulle kunna förenkla lite grann, det är att den här kollen, att det är en vanlig siffra. Det är något som man gör ganska ofta, eller hyfsat ofta när man programmerar. Så därför finns det ett färdigt sätt att göra det. Det finns en, och det är faktiskt inte en funktion utan det är nog ett makro, som heter isdigit. Så att istället för tecknet är större eller lika med 0 sifferkod och tecknet är mindre eller lika med 9 sifferkod, så kan jag säga isdigit tecknet. Det returnerar då sant om det som man skickar in här är teckenkoden för en vanlig decimal siffra som är 0-9. Och för att det ska funka, då måste jag inkludera en särskild include-fil här som heter c-type.
character type. Punkt. Och i den filen så finns det lite mer grejer. Det finns, förutom isdigit, så finns det isletter, isupper, bokstav med en stor bokstav, islower. Och sen om man vill översätta till från stora till små bokstäver så finns det two lower och det finns two upper. Och sen finns det en del andra också, isallum. Is X-digit tror jag att det finns för hexadecimala siffror. Också det. Okej? Okay. En fråga, det är siffervärdet. Mm. Är det bara en lokal variabel inne i uppsatsen? Ja, nu när jag har flyttat in den hit. Den variabeln finns då så att säga från där man skapar den till där blocket tar slut. Så att här ute kan vi inte jobba med isdigmat. Och det kan vara bra att göra så när man vill ha en variabel som man då bara behöver en liten bit. Då ska den helst då. Det finns en regel som att saker ska deklareras så nära där man använder dem som möjligt. Det är därför som vi undviker att flytta ut saker och ha dem utanför mainfunktionen. För då är de åtkomliga för alla funktioner, inte bara mainfunktion. Alla funktioner som vi skapar i den här filen. Och om man inte skriver något annat så faktiskt hela programmet, hela projektet. Så det vill vi undvika. Vi har lokala variabler inuti funktionen. Då ska vi se vad det är. Nästa grej som vi hinner börja på i alla fall, det är Ranger. Inga fler frågor? Då så är det. Ja, arrayer, eller array. Ordet array på engelska betyder rad av likadana saker. Och det är precis det här är. En del svenska böcker pratar om vektorer eller fält. Jag brukar säga arrayer för jag tycker det är bra ord. Och det här går alltså ut på att man istället för att ha en variabel i som är en liten låda som man kan lägga ett tal i, så har man en hel rad. Till exempel tre stycken, där man kan lägga in olika värden. Så om jag börjar skapa lite variabler. Vi tänker oss att vi är i ett vanligt C-program. Ja, då kan jag skriva in i på samma sätt som jag gjorde här. Då blir det en vanlig variabel. Men jag kan också skriva int a och sen klammer, en siffra eller rättare sagt ett tal och en slutklammer. Och då har jag gjort arrayen a med tre platser på det här viset. Och i samband med att jag skapar en array, till exempel B här, så kan jag ge den startvärde. Ungefär som I kan få ett startvärde, så kan jag ge B startvärde. Och då får man skriva på det här viset. 7, 6, 9 liksom. Sådär, så att jag kan rada upp ett antal värden som då läggs in i array. Och nu ser man ju att det är lite redundant. Det står tre där och det står tre stycken värden. Det vill säga att jag upprepar samma information.
Och C-kompilator är så smart så den kan faktiskt räkna till 3 här. Så som alternativ då så kan jag skriva, om vi tar en regel C istället. Jag kan lämna tomt här. Och räkna upp 3 stycken tal. Men man måste alltid på något vis tala om storleken. Det går inte att ha en tills vidare ospecificerad array som man fyller på allt eftersom. Utan man måste redan från början veta hur stor den ska vara. Antingen genom att tala om det sådär, eller genom att det är 3 stycken värden som man lägger in på det här viset. Okej. Och vi kan även ha arrayer av flyttal eller vad som helst. Så att på samma sätt som jag kan göra en flyttalsvariabel D, så kan jag göra en array, ja den får heta E helt enkelt, av 5 stycken doubles. Eller för den delen char. Låt oss kalla den F. Man behöver inte fylla på alla. Jag kan skriva till exempel stora H, stora E och nej, lilla E och lilla J på det här viset. Då lägger vi in H, E, J i början på RF, de 3 första platsen. Det är som vanligt nu att ger jag inga startvärden här och det här är lokala variabler inuti main, och vi tänker på det här inuti main. Ja, då får de skräpvärden från början. Så det kan mycket väl bli så att i innehåller 3 och k innehåller 7, 9, 6, 9, 8. Men vi vet inte vad de kommer in. Och ritar jag de andra rejerna nu, de andra variablerna som har ritat upp här. Så ja, B med 7, 9, 6 och 9. C som ser precis likadan ut. 7, 9, 6 och 9. Men det är ju en annan rej och det är inte samma plats i minnet på något vis. De här ligger på olika ställen i minnet. D var bara en double. E på plats här nere. Det var 5 stycken doubles och innehåller från början skräp. F innehåller H, E, J och nu måste jag faktiskt fundera lite på vad de här 2 platserna kommer att innehålla i det här fallet. Antingen innehåller de J eller så innehåller de innehåller om 0 eller så innehåller om vad skräp som helst. Vi lämnar det till sidan. Jag kommer inte ihåg vad det blir. Däremot E-rayen innehåller skräp. Så vi hittar på någonting. 7,1 minus 12,2. 1000,4 minus 99,1 och 2,2. Bara för att hitta på det diskret. Och nu när vi har dessa variabler så kan vi börja jobba med dem i vårt program. Om man vill komma åt en viss plats i en array, ja, då använder vi våra klammer, vårt klammerskrivsätt och skriver till exempel A klammer 1 är lika med 7. Och vad händer då för någonting? Ja, uppenbarligen så lägger vi en 7a i position 1 i en array. Men vad är det som är position 1 i en array? Mitten, ja, för att man börjar på 0. Så att det här är position 1. Så att här lägger vi dit en 7a. Och på samma sätt som man kan lägga in saker så kan man hämta saker på en position. I är lika med A1 på det här viset.
Ja, då hämtar vi innehållet precis som det hade varit två vanliga variabler, i och j till exempel. Så hämta innehållet i a1, ja, den är ju 7, och så lägger vi den i variabel i. Och vi kan använda de här i uttryck som är lite mer komplicerade, till exempel a0 är lika med a1, eller för den delen a1 plus 1 plus 3. Vad blir detta? Jo, det första vi ska göra är att räkna ut 1 plus 1. Det blir förstås 2. Och så tar vi innehållet i A2, som råkar vara minus 8. Vi lägger till 3, då blir det 5, eller rättare sagt minus 5. Och sen lägger vi resultatet här, så att här så står det nu minus 5. Okej. Man kan till och med göra sådana här saker, att B2 är lika med A klammer A. Det går att kombinera på alla sätt som man kan tänka sig. Vad händer här? Jo, först hämtar jag innehållet i A0. Det var ju minus 5 som vi just sagt. Jag plussar på 6, så att alltihopa tillsammans blir ju 1. Alltså är det A1 vi ska hämta värdet. Nu har vi värdet 7. Och så lägger vi det i B2, den där. Så att den får värdet 7. Och vill jag så kan jag använda det i printf också. Jag kan till exempel skriva printf A0 innehåller procent D. Bra slut. Och så skickar jag med A0. Och vad kommer det där att skriva ut för någonting? Jo, det kommer att skriva ut. För det funkar som vanligt med printf, för att all text skrivs ut, och sen när det kommer en procent så byter man ut det mot värdet av det som står där, och så skriver man ut resten av texten. Så att det kommer att skriva ut A0 innehåller, och vad innehåller A0? Jo, den innehåller minus 5. A0 innehåller minus 5, kommer den att skriva. Kom ju, eller bara ifall någon nu tror att det är någonting som hänger ihop med att det står A-någon där och A-någon där. Så, ja, det är klart att det hänger ihop på det viset att jag som programmerare som har skrivit det där vet att jag ska ju skriva ut A-någon. Så då säger jag att det är A-någon som jag skriver ut. Men om jag ändrar, låt oss säga här, så att jag skriver A-80. Ja, det där är ju bara text som skrivs ut. Så att nu ser ju programmet ganska fånigt ut. A-80, det finns ju inte ens. Innehåller och sen värdet av honom. Men eftersom det här bara är text som skrivs ut, så kan man göra så där. Okej. Okay. Vi gör en loop också. Jag vill skriva ut. Låt oss ta hela regeln E. För skojs skull. Ja, då skriver jag ut den. Med en for loop. Jag behöver en loop-variabel, låt oss kalla den för i. Ja, det här kommer ju inte att funka då, för att variabeln i finns ju redan. Så att det här blir inget. Men eftersom det redan finns så kan vi återanvända den, så att jag behöver inte göra en ny variabel. For i är lika med 0 så länge som i är mindre än 5. Och sen ska det vara plus plus i här på slutet också. Nu kommer ju det här att göras, som vi har sett i looparna, 5 gånger. Och
inne i loopen, vilka värden kommer I att ha i de olika varven som vi kör? 0, 1, 2, 3, 4. Precis, 0, 1, 2, 3, 4. Precis som numren på positioner, 0, 1, 2, 3, 4. Så där har vi då en anledning till att man i C normalt brukar börja på 0 och sen skriva mindre antalet varv, för att då funkar det att skriva ut det på det. Så då skriver vi ut de olika talen, procent F kan vi använda. Med radslut, jag skriver inte ut något spel, bara själva talen. Och, vad var det för något? E, klammer I på det här viset. Så. Programmet här uppe. Om vi ska göra något annat istället för att bara skriva ut, säg att vi ska summera. Vi kan ta regeln igen. Ja, till att börja med så behöver jag någon variabel som innehåller summan. Ska man summera tal så måste vi hålla reda på summan någonstans. Nu har jag ingen variabel som heter summan, men det kan jag ju skapa en. Och för att det ska funka med Visual Studio då, så låt mig skriva den variabeln där i början. Vi sätter den till 0 och sen gör vi en sån här loop en gång till och så bara loopar igenom. Får I är lika med 0 så länge som I är mindre än 5 och sen plus plus I varje varv. Och i varje varv, ja, då ska jag ta E-index I och lägga till det till summan. Summan är lika med summan plus E-index I. Hur många var det som tänkte på att summan är ett heltal? Det som kommer att hända här nu, det är att ja, kompilatorn ger inget fel. För att om jag nu vill ta ett flyttal och till exempel 7,1 och lägga en heltalsvariabel, då slänger C bara bort decimalet så att det blir heltalet 7. Så att i första varvet så kommer summan 0 plus 7,1 att bli 7,1, men sen kastar vi bort decimalerna när vi lägger det i heltalsvariabeln. Så att vi tar 7 och sen lägger vi till minus 12 så att det blir minus 5. Ja, alla decimalerna slängs helt enkelt. Så vill vi att summan verkligen ska vara med alla decimalerna kvar, då får vi komma ihåg att det ska inte vara int. En annan grej som inte är fel, men som man kan skriva lite enklare, det är att ja, det är visserligen sant att den nya summan är lika med den gamla summan plus EI. Men man kan också se det som att ja, vi tar EI och lägger till summan. Och då finns det ett skrivsätt i C som kanske är lite tydligare. Man kan skriva så här, summan plus lika med EI. Så istället för det här, så kan man skriva så här. Plus lika med. Det funkar, det finns samma sätt även för minus och gånger och sånt. Så man kan skriva minus lika med, gånger lika med och så vidare. En sak som jag inte har, som inte stämmer på tavlan, det är ju att om vi använder variabeln I som loopvariabel här, så kommer ju I inte längre att innehålla 7.
utan den kommer att innehålla det sista värde som den hade i loopen innan vi hoppar ut. Det vill säga 5 kommer den. Vi går ju från 0 till 4 och orsaken till att vi hoppar ut efter 4 är att 5 inte längre är mindre än 5. Så att, ja, därför så blir det här så. Innan vi slutar så ska jag bara säga en sak till här, och det är att när man jobbar med raising, då är det lite dumt på det viset att man måste hela tiden jobba med en plats i taget. Om jag till exempel vill kopiera innehållet i C till innehållet till A, alltså jag vill ta 7 minus 6 och 9 och kopiera till A så att A innehåller samma sak som C. Då funkar det tyvärr inte att göra sådär. Som man kan göra med andra variabler, med enkla variabler. Det vill säga A får som värde samma som innehållet i C. Det där funkar inte. Utan i det här fallet så måste vi göra A0 är lika med C0. A1 är lika med C1. Och A2 är lika med C2. Eller man kan ju förstås skriva en loop. Det går också. Men mer om det vid senare tillfället. Okej, slut för idag.